Okej, hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så blir det inte en vlogg, utan idag kommer det bli en ganska kort video. I min förra vlogg så lovade jag då er att jag skulle visa mina TikTok-lockar, eller hur jag gör mina lockar i en video. Så nu så ska jag göra det, så jag tänkte att varför inte filma det då? Jag har då ingen smink eller sådär, men jag ska ju gå och sova direkt efter det här. Men ja, jag hade då helt enkelt tänkt att visa hur jag gör mina lockar, och det är ju då helt utan värme och sådär, utan det enda man behöver är en sån här. Eller man kan nu använda vad man vill, men de flesta använder ju ett alltså sån här badrocksband som man kan lägga sig över huvud. Ja, alltså jag tycker det är jättenice faktiskt. Så jag tänker att vi börjar. Först så ska man ha ganska så här, alltså blött hår ändå. Nu har mitt hår råkat torka ganska galligt. Så att det man då kan göra är att man blöter sin borste och liksom borstar igenom så att det blir fuktigt igen. Så att jag ska gå och göra det nu, så att det alltså blir fuktigare. För att ju fuktigare det är, så desto mer typ håller det. Alltså det blir som ett typ hårspray. Alltså ifall jag nu lagar håret, nu när det är torrt, så visst det kommer ju bli lockigt, men det håller inte alls lika länge. Det kommer ju som vara lika lockigt i början, men alltså som i slutet av dagen så kommer det ha troligtvis farit bort. Det är ju såklart beroende på vad man har för hårtyp och sådär. Så det är olika på alla. Men för mig är det i alla fall så. Och när jag har haft liksom blött hår. Alltså man ska ju inte ha så jätteblött. Alltså inte direkt ur duschen och sådär. För att då kommer det liksom inte hinna torka på natten. Så att det ska vara som så här lite fuktigt ändå. Så då kommer det hålla liksom. Inte bara första dagen, utan andra dagen kommer den också att hålla. Så det är ju hur nice som helst att 2 dagar kunna ha riktigt fina lockar. Liksom andra dagen brukar ofta se bäst ut. Man sover bara med en bulle och så. Men yes, så att jag ska då helt enkelt bara borsta ut håret och blöta ner det lite grann. Så återkommer jag. Alltså jag måste dock bara nu helt snabbt visa alltså min outfit. Alltså har ni sett något mysigare? Jag hittade en shorts nu som jag hade i garderoben. Och sen den här toppen då som kommer från NAKD. Alltså hur mysigt? Nej, alltså så nice jul. Pyjamas. Men ja, jag hade blött håret. Alltså det torkar ju jättesnabbt. Så att jag kom på nu att förra gången så gjorde jag faktiskt så att jag, efter att jag hade fixat håruppsättningen, så gjorde jag så här. Så att det kommer jag nog säkert göra nu efter också. Men ja, jag tänkte att jag skulle kunna visa vad jag använder för produkter. Eller ja, alltså jag har ju lite så här, eller jag har ju blont hår nu. Så att för att det inte ska vara gult så använder jag silver shampoo. Men nu på senaste har jag inte alls använt någonting typ. Det var nu de här 3 senaste gångerna. Så att ja, men jag ska verkligen börja använda det nu igen. Eftersom att jag tänker ju att jag ska bli brunett. Men jag tänker att jag ska bli det först efter Elses dans. Vi har en röd klänning som jag då ska ha. Men det silver shampoo jag i alla fall använder nu just är det här. Alltså jag vet inte, alltså det förra jag använde så var typ bättre, eller det kändes mycket bättre för håret, för att nu när jag har haft i det här ett tag och liksom sköljer ur det, så känns det som att det känns som typ plastigt. Ja, jag vet inte. Men i alla fall, den här har jag då använt idag, och annars om inte jag tänker ha någon silvershampoo så använder jag det här. Alltså den här ska ju vara som sådär, gör så att man inte har så fettigt hår, eller det inte blir fettigt så himla snabbt. Men alltså jag kan säga att den hjälper verkligen inte. Den är inte värd 25 euro. Jag köpte den då på rea lite för 20 euro, men 20 euro är ändå mycket. Så den här kommer jag absolut inte köpa om. Alltså det är som, i alla fall för mig är det som samma vad jag än använder. Och sen har jag det här balsamet. Det här balsamet har jag köpt om och om hela tiden. Tycker det är riktigt, riktigt nice. Så yes, men det var det. Men ja, efter duschen så brukar jag använda nu det här. Jag använder det nu några gånger. Men jag vet inte riktigt. Jag vet inte helt om den är bra. Alltså som, det är svårt att tell. Ifall sådana här oljor är bra egentligen. För att det kan ju vara att det bara känns bra. Så det är det som är så himla jobbigt. Eftersom att alla vill ju sälja sin produkt. Oavsett om den är egentligen bra eller inte. Så att jag har ganska lejde på det. Och de som följer mig vet nog det. Men ja, så det lägger jag då i hela håret lite. Alltså det är som bra för att det inte ska bli heller så frissigt. För oftast när man har någonting så här över natten. Så blir det ju frissigt, för när man sover på det så blir det ju lite crazy. Det är inte direkt som när man lockar håret direkt, för det är som plattar ju ner. Så att liksom frisset inte alls kommer upp på det sättet. Och tidigare innan jag använde så här olja, så
ett tips att, eller jag vet inte ifall det är bra eller dåligt, men jag använder inte rakludder. Jag använder sån där foam. Sån där som pappa har för att styla håret typ. Mos heter det. Jag vet inte, här ska man egentligen göra öronen neråt, men jag lägger lite överallt. Det är som samma sak med balsam, jag lägger också det typ överallt. För att det är liksom slitet ända upp hit. Men ja, så att det använde jag då och det gjorde så att det inte alls blev frissigt. Alltså det var som riktigt, riktigt bra faktiskt. Men sådär, det var då det. Alltså egentligen är min bena lite mer... Man ska ju låsa sin bena nu också så som man har den. Eftersom att lockarna kommer ju stanna så och då kommer man inte flippa det. Som ni ser här redan. Så det blir ju som sådär. Och alltså jag tycker inte alls så noga. Jag bara lägger i två sådana här delar. Borstar ut den sista gång. Och sen lägger jag bara mitten av bandet mitt på huvudet. Och i början så gjorde jag sådär att jag knöt det här ihop. Eller jag använde ett hårband och liksom lägger runt typ två varv här bara. Men nu har jag blivit så van med det här så att jag behöver inget band. Men så då tar jag bara först en slinga här uppifrån. Det här är egentligen hur lätt som helst. Alltså det är helt sjukt lätt. Men jag tar i alla fall första delen, ni ser som sådär. Men alltså sen, alltså det spelar ingen roll. Sen hur, alltså allt kommer ju vara tillsammans eller gå runt tillsammans sen, men man särar ju på allting, eller i alla fall jag brukar göra det, för då får man så mycket fler lockar, ja, ni får se sen. Men så då gör jag i alla fall så att jag tar över och sen under och sen tillbaks till samma sida. Och sen efter det så tar jag härifrån, från andra sidan, och så tar jag på den sidan över åt andra hållet och under. Sådär, och så spänner jag. Nu är mitt hår ganska råddigt där. Alltså jag kommer ju inte borsta det sen, så man måste ju ha det borstat nu, eller så som man vill ha det. Så att nu har ju de här då, eller den här har ju överlappat den här andra, så nu sitter det som fäst. Så det är liksom så det håller ihop. Och sen så, ja, tar jag bara alltså mera hår härifrån. Och lägger över. Och sen under. Sådär. Och sen den här då, härifrån. Och så håller man bara på sådär hela tiden. Och det är ingen skillnad hur mycket man tar. Alltså allt hår ska ju ändå i slutändan komma dit. Och jag gärna tar och liksom riktar den här bakom örat. För att jag vill inte ha det som framför. För då blir det obekvämt att sova. Och sen blir det bara att jag till sist bara tar över så här och under, liksom varannan, istället för att ha hela bara runt. Så det kan man ju också ha om man vill, men jag tycker det blir lättare så. Och om man har det som så här tätt blir det ju kortare och tätare. Eller om man drar det som så här längre och har längre mellanrum blir det lite längre. Men i slutändan brukar det inte bli någon större skillnad. Alltså fast om man har det så här högt upp och riktigt tätt, ska man ändå dra det som så här sen precis när man har tagit ut det. Som så där när man lockar det, drar ut det som så där. Och sen så blir det så. Så att, det är ganska samma. Och sen mot slutet så brukar jag vira runt. För de händerna är som alltid olika längder. Så den där skitkort och den där mycket längre. Och jag brukar bara vira runt så här så att de som överlappar varandra lite. Det blir ganska råddigt här, men det gör så att det håller sen mycket bättre ihop. Alltså så att jag får med allting i locken. Så det är inte som i slutet sen blir rakt. Jag vet, som sådär när man lockar håret så blir det ju alltid en liten del som är rak. Och det blir det faktiskt inte här. Så det är riktigt nice. Eller i alla fall om man gör så. Ja, och sen så tar jag bara ett sån här tunt hårband. Och lägger ovanpå. Och det här var väldigt svårt för mig i början. Speciellt med det här. Alltså när man ska dra igenom. Men man måste bara hitta ett sätt att typ hålla fast det här på det här placet. Som nu har jag blivit helt van med det. Och typ håller sådär. Så kan man dra igenom med andra. Så. Sådär. Och sen så gör jag bara likadant då. På andra sidan. Travel many miles.
sådär. Så här blir det då till slut. Ja, alltså jag kom på nu att det är faktiskt mycket lättare när man också har det som blött. Eller som väldigt fuktigt. För att då är som håret mycket mer kompakt. Alltså det är som, det finns liksom så mycket frist då. Eller alltså det är som inte torrt och liksom håret blir lätt att det blir liksom trassligt och sådär. Eller hur ska man säga? Alltså som när det är torrt så är det ju lätt att det blir råddigt när man håller på och lägga flätorna. Ja, jag vet. I alla fall, det jag rekommenderar är då fuktigt än torrt. Torrt blir lite svårare. För det vill få in i varandra. Alltså som de ena sektionerna jag håller i. Så att när jag för över och sådär, jag vet inte. Ja, okej. Okay. Shit, samma, jag ska inte förklara denna nu för att ingen fattar. Men yes, så här ser det då ut. Jag ska då gå och sprätta lite vatten och sådär. Och sen så ska jag gå och lägga mig. Så att jag tycker vi syns imorgon på morgon. Så får ni se hur det ser ut då. Och hur jag typ stylade och sådär. Alltså det, jag gör typ absolut ingenting. Alltså det här är ju hur lätt som helst. Men jag tänkte bara att ni får se vad jag gör. Yes, så godnatt. Okej, god morgon. Nu har jag då vaknat. Och nu ska jag ta bort det. Alltså jag tar bara bort det hårsnoderna då. Och så tar jag bara upp det helt vanligt då. Sådär. Och sen så brukar jag bara flipphår. Så, och sen sär jag bara på slingorna. Så, som ni ser nu är det ganska kaos. Men det kommer lägga sig sen. Och så tar jag bara torrschampo. För att få liksom volym här uppe i toppen. Men sen gör jag det också, inte bara för volymen, för här är det jätteplatt. Men sen också så kan man spruta sen igen och så håller ju håret bättre utan att det blir shitigt. Så det är nice. Ja, så egentligen brukar jag ta ut det innan jag sminkar mig. Så att då brukar det lägga sig lite, nu är det då riktigt i början, men jag tänker att jag kommer tillbaka efter typ, det blir typ 12 timmar plus. Så får ni se hur det ser ut då. Men nu ser det i alla fall ut så här. Så, vi syns sen. Okej, så nu har det gått då typ 13 timmar. 13-14 timmar sedan jag tog ut lockarna. Och ni ser nu just hur det är. Så här blir det då. Så ni ser att det är ännu helt riktigt stora. Så, nej, men det är riktigt nice. Nu börjar det bli liksom bättre. Alltså det var kaos typ hela dagen. Men nu börjar det komma till den här nivån jag liksom vill ha det. Så det är perfekt som sådär. Om man ska liksom ut på kvällen. Eller jag vill att det ska se bra ut på kvällen. Då gör man det på dagen. Och sådär. Så yes, men det var då helt enkelt hur jag lagade hela lockarna. Så att jag hoppas verkligen ni har gillat den här videon. Och de här lockarna kommer ju då hålla tills imorgon om jag bara lägger upp det i en bulle. Och så där när jag sover. Så yes. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå.